Vi är tillbaka med en ny serie om tre filmer. Bättre teknik, bättre kropp, bättre golfspel. Inomhushallen, kallt ute. Nu är det dags att sätta igång mot säsongen 2022. En av de vanligaste frågorna man får, det är ju hur jag ska träna under vintern, om man ska träna. Och ganska snabbt brukar ett ord som heter screening dyka upp. Och många skräms lite av det ordet, för man kanske inte riktigt vet vad det är. Och en screening är egentligen bara ett annat ord för nulägesanalys. Så jag tänkte ge dig i den första filmen några exempel på olika sätt att göra nulägesanalys och avdramatisera ordet screening. Så det första vi har gjort är att jag har Pelle som gäst, går på golfgymnasiet, elitspelare. Så du är ju trygg framför kameran. Så det första jag skulle göra om det hade kommit en ny kund, oavsett om det har varit nollhandikappare eller 30-handikappare, låter det slå några golfbollar och titta på grundtekniken. Du är ju uppvärmd och redo, va? Ja. Gör det här i full skala så hade jag haft två kameror uppe givetvis. Du kan slå några bollar här, Pelle. Rulla, kör på. Jag hade filmat spelaren det vi kallar för caddy view och jag hade använt den som vi kallar för down the line view. Och så har jag tittat då utifrån mina tekniska preferenser tillsammans med spelarens, kan man säga, bollflykt. Och så har jag försökt få en liten nulägesanalys av vad är den här spelaren behöver hjälp med. De ni som tittar på den här, det kan ju vara två kategorier. Oftast är det de som slår väldigt snett och de som behöver slå lite längre. Så det är en första sortering man kan göra. Ser bra ut. Ja. Jag skulle givetvis också satt upp min trackman så jag hade haft lite data på din sving. Då kan jag se vilken bollhastighet, klubbhastighet har du. Kanske mätt upp med driver, järnsju. Så kan man notera det och se hur såg det ut i november. Och så kan vi titta sen i mars innan vi ska gå ut och spela. Vad har hänt under vintern? Bra. Nu har vi då tittat på Pelles sving och nu är det dags kanske då att titta på okej, vad har vi för fysiska förutsättningar? Och en fysisk screening det kan man göra på många olika sätt beroende på vad man har för kompetens, utbildning och erfarenhetsnivå. Det jag kommer visa nu är en väldigt, väldigt snabb screening som man kan göra egentligen nästan hemma själv om man har den sig på video så man kan follow along som det heter på engelska. Vi tar det lite snabbt. Jag skulle sagt så här till Pelle, jag vill att du tar din golfuppställning framåtlutat. Det är jag bra. Jag visar härifrån, du får testa sen. Kan du tilta ditt bäcken så du skapar svank? Och sen flytta ditt bäcken utan att röra överkroppen och fram och tillbaka. Pelle, kollar jag på, jag tittar på uppställningen, jag tittar på kan han göra själva rörelsen. Ja, det ser relativt mjukt och fint ut, hacka lite granna. Och vad har det här med golf att göra? Ja, det jag vill ju inte ha för mycket svank i uppställningen och inte heller den här krummade ryggen. Utan en neutral svank mittemellan. Så det är ett ganska bra funktionstest. Bra. Test nummer två, separation under över. Här har jag sagt så här till spelaren att ställa i golfposition här framåtlutat. Kan du rotera höfterna, alltså att få höfterna gå i ett roterande plan utan att överkroppen rör sig? Jättebra, du kan vrida dig mot kameran så de som tittar ser. Golfuppställning, jag vill att spelaren är stilla här uppe och roterar höfterna. Bra, jättebra. Det är för att se separationen när klubban vänder att du kan starta med underkroppen. Jättebra. Kan du vända på då så att du är stilla i underkroppen och bara rör överkroppen? Jättebra. Skulle kunna vara väldigt starkt korrelerat till puttning. Om du tänker att vi vill ju inte röra oss för mycket när vi puttar. Det här är bara några exempel. I de största screeningarna vi gör, då kanske vi jobbar med 16-17 tester, tar ungefär 40-45 minuter. Det här var bara ett litet axplock ur hur man snabbt som golftränare kan ta reda på lite grundfakta. Då har vi den här veckan alltså tittat på hur man kan göra en enkel screening på golftekniken. Vi har tittat på några enkla så här rörelsemönster i svingen utan att gå för djupt in i det. Nästa vecka ska vi titta på lite enkla rörlighetstester. Och sen i nästa vecka då ska vi börja träna lite grann på det här.